att han inte riktigt hittar rätt med tillslaget. Kalski. Kommer Mehmetis och skjuter i mål! Stolpe in, allting lyckas för Mehmeti just nu. Ja, det är inget dåligt avslut. Pang, sa det bara. Han tvekar inte. Så gör en riktigt, riktigt vass avslutare. Ja, så gör framförallt en avslutare med självförtroende. Det är då sådana där avslut kommer. Det är så då den där typen av mål kommer till. Ursäkta, det känns inte riktigt som en chans alltså, från början. Men ett tillslag, eller ett steg fram och så pang. Ja, det är perfekt avslut verkligen. Den här typen av skott, var det inte Hamad tror jag som gjorde ett liknande mål mot...